inte ta med sin egna tröja på pandai.se. En helt ovanlig dag på Tommys skola så satt Tommy med sin klass och gjorde det årliga storprovet. Som vanligt fattade inte Tommy någonting, mer än att han bara ville hem och äta bananer. Men Tommy kom på att hans klasskamrat bredvid honom alltid brukar få full poäng, så han gjorde det oförlåtliga. Han fuskade. Tommy, du fuskar väl inte nu? Nej. Nej, vad bra! Välkommen till den första skoldagen här. För några dagar sedan så spelade jag in en video då jag var läraren. Men idag ska vi vara elever och jag ska lära er allt jag kan. Vänta, grindy coffee, vänta nu, varför skulle vi vilja göra det? Okej, okay, ska vi göra kaffe till läraren? Är det det vi ska göra kanske? Okej, okay. Så nu har vi alltså, nu ska vi göra det jag gjorde i början. Vi ska försöka glutta på våran kollega här. Vänta, vart glutar vi? Där glutar vi, där glutar vi. Okej. Mina vänner, om du vill bli duktig i skolan, gör inte så här, okej? Okay? Det är aldrig rätt att fuska i skolan. Man biter sig själv bara i... Säger man svansen? Varför skulle man bita sig själv i svansen? Vi har ju inte ens svansar. Vi har svanskota dock. Okej, så nu är vi alltså lite... Vi har en flickvän, verkar det som. Okej, vi har en flickvän. Vi vågar inte riktigt gå fram till den flickvännen. Så vi ska se nu. Ursäkta mig, jag skulle kunna flytta på er. Vet du vad det blir för prov imorgon? Au! What? Vem var det? Vem var det som gjorde sådär mot oss? Okej, vi provar en gång till. Jag fattar inte riktigt. Vem är det som springer omkull? Det var han i grön tröja där. Okej, vi får strunta honom just nu. Ursäkta mig, skulle ni kunna ha ett inte? Okej, tjena Camilla. Jag ville bara säga en sak. Att vi har matteläxa imorgon. Så glöm inte bort det, okej? Oh, ny skin! Okej, strunta mig. Jag tror inte jag vill ha den. Vi struntar den helt och hållet. Okej, vad är det som händer här? Vi ska försöka bryta oss in till lärarens kontor. Och vi ska se här nu om jag är helt rätt nu. Och boom! Jag tror vi fick upp den. Yes! Vi kan få en special girlfriend. What? Nej, jag vill inte ha en special girlfriend. Jag har redan en special girlfriend. Oh, vad är det för någonting? Tap quick. Oh, armbrytning. Jag är jättedålig på armbrytning. Så desto bättre vi blir i skolan också, desto finare kan vi inreda våra rum. Som ni ser här så har vi ett rätt nice rum. Vi har just 300 kronor. Vi skulle kunna sätta dit en dator. Oh, då har vi en dator och då kan vi lära oss att läsa läxor med den. Det är så bra. Så nu verkar det som att vi ska göra ett trickshot. Ni vet, göra ett coolt kast. Okej, vi ska se nu. Okej, där borta har vi den där blåa hinken. Är det dit vi ska kasta den? Wow. Okej, vi testar kasta. Nej, det där blir fel. Nej, det var inget trickshot. Okej, vi testar det en gång till. Jag tänker inte ge mig. Nu ska vi kreja det här. Nu ska jag vara lite mer noggrann här. Okej. Där någonstans på... What? Vänta, jag ser inte riktigt. Se att vi klarar det nu. Boom! Århundradets trickshot! Så nu står jag här med min flickvän igen i spelet alltså. Och vi ska försöka pussa varandra utan att det är upptäckt av rektorn. Rektorn går där bakom som ni ser. Nu borde du kunna göra det, va? Okej, vi ska se här nu. Okej. Ni ser han går runt där. Okej, han verkar inte så smart. Han har inte ens några ögon. Okej, vi pussar. Åh, kommer han. Okej, vi lugnar ner oss. Vi tar det väldigt försiktigt. Okej, nu borde vi kunna... Nej, jag ångrar mig. Okej, vi gör så här nu. Precis han har gått nu. Boom! Pussa klart nu! Woo! Move all cars out. Okej, så det vi ska göra nu är att försöka få bort alla bilar ut från parkeringen. Okej, där har vi en bil som åker ut i alla fall. Det här borde inte vara så svårt. Vänta, va? Okej. En, två. Okej, den där borde kunna åka rakt fram, eller hur? Och nu borde den här kunna åka rakt fram också. What? Det där var jätteenkelt, ja. Så nu har vi alltså åkt hem från skolan, mina vänner. Och nu är dagen slut. Och då när vi kommit hem så är det ju såklart dags för oss att ta hand om oss själva lite grann innan vi har pluggat hårt. Så att det vi ska göra nu är att försöka bränna lite kalorier. Vi ska bränna kalorier, mina vänner, genom att springa här. Vänta, ska vi trycka? Boom. Okej, vi ska trycka varje gång den här mätaren kommer i mitten. Oh, nice, dude. Kom igen och kämpa på nu. Klarar jag det? Alright! Okej, vi ska sätta tre fingrar. Vi ska spela lite gitarr nu. Okej, vänta, kan jag dra den? Okej. Du ska vara där. Vänta, kan man dra den dit? Oh my god, vad långa fingrar kan du ha? Vänta nu, om vi sätter den där. Hur långt kan man dra fingrarna? Det här är så galet. Okej, vi ska försöka överlappa fingrarna så gott det går. What? Det här är inte ens fysiskt möjligt, mina vänner. Kolla in det här. Okej. Vissa av er kanske kan göra det. Men jag tror inte ni kan köra ett finger igenom det andra fingret. Det är lite konstigt. Okej, så. Det finns ingen logik i att man spelar sådär. Då är vi på tredje dagen i skolan. Och vi ska nu find the right... Okej, där ligger den i alla fall.
Och då följer vi med den. Den där var väldigt, väldigt enkelt. Den är uppe till vänster. Boom, bang. Hade ni också koll på det, skriv det i kommentarsfältet i så fall. Då kör vi nästa runda. Den där, de där kläderna var riktigt coola. Det måste jag ändå säga. Okej, okay. How many of... Okej. Hur många fyrkanter finns där? Det finns väl fem, eller hur? Först är det fyra små och sen är det en stor. Så jag skulle säga att det är fem. Yes, det var rätt också. Sådana där kluringar brukar jag annars ha svårt för. Men vi fick rätt den här gången i alla fall. Vi har fått en bonus, mina vänner. Ni gillar jag. Jag skulle också vilja veta, hörni, vad är ert favoritämne här i skolan? Wow, vänta nu. Kan vi springa tillbaka också? Ja, det kan vi. What, vänta, finns det någon tidsbegränsning? Jag vet inte riktigt. Vi köttar på i alla fall. Okej, han var lite jobbig att styra den här akabajsaren. Skriv ner i kommentarsfältet vilket är ditt favoritämne i skolan just nu. Och varför gillar du det? Vad är det du gillar med det? Jag vet, vissa gillar ju matte och så vidare för att det är kul. Och matte är faktiskt kul, men svårt tycker jag. Jag hade ju som sagt idrott, som jag sagt förut. Det var min absoluta favorit. Och även bild. Find a different file. Okej, vi ska se en fil som är annorlunda. Vänta nu. Den där nere till vänster är väl typ lite blå. Woho! Eller? Jag tror den var rätt. Eller? Oh, den är ny nu. Okej. Det här är typ fin fem fel. Okej. Det är en som ska sticka ut. Boom, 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 boom. Det är den där. Du har nere till vänster också. Nice. Ska vi få flera nu? Ser vi någon skillnad på de där fyra dokumenten? Den där uppe till höger. Den har rött streck på sig. Så den måste det vara. Yes! Då har det blivit dags att göra rent fönstren. Okej, jag är inte så duktig på. Som ni ser är det ganska skitigt här. Det var länge sedan jag gjorde rent mina fönster. Så vi ska se det. Vi ska svepa bort det här också. Wow, kolla vad skinande rent det är. Nu ser man ju till och med ut. Åh nej, det betyder att folk kan se in också när jag ligger och sover. Jag måste sätta upp gardiner där så ingen ser in. Det känns lite creepy att folk kan se mig när jag ligger och sover. Tycker ni inte det? Så vi är på dag 4 nu, mina vänner. Och nu ska vi tillbaka till skolan tydligen. Park in the... Okej, så vi ska flytta bilarna till rätt färg. Okej, sådär. Åh nej, jag såg inte att det var en sån där grej där. Okej, då gör vi så här då. Kan du köra runt där och parkera där? Åh, de krockar med varann. Det här var ju svårt ju. Åh, jag vet exakt hur vi ska göra nu. Okej, vi tar tillbaka den. Den får gå den här biten. Boom. Åh nej. Kan den inte åka så där? Snälla, jag vill det. Yes, okej. Då är det bara den blåa också som ska dit. Wow, att vi klarade det. Det trodde jag inte om jag själv liksom, ska vara helt ärlig. Ibland så känner jag mig lite puckad. Men där var vi faktiskt tillräckligt smarta. Oh, nu ska vi ta en selfie också när vi är i skolan, mina vänner. Okej. Vi ska ta en selfie med min flickvän. Boom, vänta, det där är inte min flickvän. Det där var en hund. Oh, nej vänta, jag kan brida runt mig. Okej, det är som en selfie det här. Jag fattar, åh nej, jag råkar trycka. Så vi ska alltså ta bilden med min flickvän. Vi gör så här nu, vi drar runt mitt huvud. Nu boom, okej, där har vi flickvännen. Smile. Wow! Oh, titta vad mycket likes jag fick på Instagram också. Jag fick hur mycket likes som helst. Sortera kläderna efter färg. Okej, du ska dit. Du ska dit. Enkelt. Oh, vi ska göra ett trickshot igen. Vart är det vi ska kasta den här nu då? Skojar du med mig? Vi ska kasta in en smörgås ner i brödrosten. Om jag klarar av det här, mina vänner, måste ni ge en stor fet tumme upp på den här videon om ni inte redan har gjort det. Tror ni jag kommer klara det? Jag hoppas verkligen det. 3, 2, 1. Boom! Wow!